Let's go. Ta med alla lite. Eller gjorde mål. Nej, men jag tänkte att det skulle vara bra vinkel, just det, riktigt. Just det, vi har gjort nu. Vi har haft en föreläsning i morse. Tre timmar. Och nu har vi en ny föreläsning. 3 timmar. Just det, den första var faktiskt 3 timmar 20 minuter. Nu går vi igenom ljud och hur man myggar upp fond. Kanske lite här har vi satt med själva. Eller kanske här på den här. Eller kepsen. Eller kepsen. Funkar också. Ja, det är det vi håller på. Mycket repetition. Så är det. Det är väldigt fint. Sommaren, mm, så är det. Hallå, hallå. Ni är på kurs. Ja, vi håller på och greja lite i tv-studion. Ja, men. Så på att rengöra kablar. Mycket intressant. Rengör kablar? Ja. Det är man har jävligt kul. Man har en penna, va? Och så trycker man den in i kontakt. Ja, men. Och sen tråd som bara drar upp smutsen och in i kablar. Det är Elis. Där han ska spela en test. Det är inte säkert på att jag blir fader Adam. Du måste vara fader Adam. Okej, fine. Det är bra surr här i mediehuset. Vart man än går så är det bra snack. Ja. Där har vi LMP. Ljud och musik. Det är våra rivaler. Våra kollegor. Kan man fråga om man behöver hjälp för någonting? Kul! Ny vecka. Nya tag. Nu kör vi. Då har vi slutat. Nej, men varje vlogg kommer vi höra något klagomål. Där har du någonting. Där har du. Nu har vi slutat. Ja. Fan vad kul. Det är snygg keps du har. Tack snälla. Support your logan. Passa till att keps. Du borde ha oss. Alltså. Fattar vilken skön. Men jag passar inte keps, tror jag. Jag har ingen keps huvud. Vi har precis slutat nu i alla fall. Det var repetition av allt vi redan visste. Ja, det var skitkul. Vad ska du göra, Emis? Jag ska gå och handla. Vad? Mat. Jag måste köpa frukost. Potentiellt, absolut. Ja. Ulf. Så när du kommer på besök så finns det mat. Då är jag alltså hos Mackan och har fått låna hans kanissa 3 gånger. Jag ger er 3 sekunder. Hans mikro, precis. Bra gissat. Nej, du är så välkommen att komma där. Och min frys. Nej, men vi sitter och snackar massa skit bara. Jag måste komma på ett sätt att avsluta de här jävla snacken jag har. Tack för idag, vi ses imorgon. Men är du klar för idag? Ja. Godnatt, klockan är 19, men jag kommer inte filma mer idag. Vet du varför? För det händer ingenting idag. Skål på er. Tjena vloggen. Nu är en ny dag, nya möjligheter, ny föreläsning. Bilsalen, back at it. Mm, kolla svartvitt film och snacka om filmhistoria, tänkte jag. Ja. Det är skitkul. Skitkul. Dagens lunch, det blir Karin. Mm. Titta vad gott. Frida har... Caesarsallad. Ja, men titta vad gott. Härligt. Emma. Någonting som Mio inte tycker om. Umf. Nej, för fan. Det är ju börngryta. Börngryta? Ja, men. Mackan, vad käkar du? Vad käkar du? Pasta, tomatsås. Fan vad gott. Lucke? Snus. Snus, nice. Nej, kycklingpasta. Kyckling och lis. Och gråsvitt. Ville? Va? Vad käkar du för något? Fucking kyckling kebab med pasta och spenat. Oh. Mm. Jävla gott. Marcus? Det är mycket kycklingar, jag också. Ja, Arvid? Försöka, ska vi se, var det något? Det var pasta med fläskigt och filé var det. Uff. Mm, torrt var det. Alicia då? Vegetariska köttbullar med potatismos. Fan vad gott. Ja, den uppdateringen. Hejdå. Mm, de har slutat. Jag är skitglad. Här har vi Emma. Ja, det är manusgrej då. Hur gick det? Våran lärare läste igenom vårt manus. Mm. Vi har skrivit lite ändringar. Men ja. Generellt helt okej, verkar det så. Helt ok. Ja, vi ska göra en del ändringar faktiskt. Nu ska jag hem. Vi ska hem. Hej då. Yes, de har också kommit hem från skolan, föreläsning och sen en lång jävla rast till en halvtimmes manussnack med manusgubben. Och under den här rasten var jag på riktigt jävla dåligt humör alltså. Ni vet när man är, eller kanske inte många som vet det här, men när man är på ett humör där, säg fel ord, var bara oskön, då är det kört alltså. Och jag hatar när jag är på det humöret för jag vet, jag vill ju inte vara oskön, men jag vet om jag får på med någonting, då kan jag bara smälla till och jag vill inte visa den sidan, hörni. Alltså jag blir inte aggressiv om vi säger så, men jag kan bete mig oskönt och jag pallar inte vara någon sån, speciellt inte när vi varit här liksom i kort tid. Plus att alla inte förstår den där sidan hos folk. Jag kan ju fatta om du har en dålig dag och du stör dig på en liten grej, men det är inte alla som har den kvaliteten om vi säger det snällt. De kan ju bli lite chockade och få en annan bild av mig som man inte ville visa upp ett enkelt. Jag gick förbi Willys, köpte en fiskgratäng, köpte lite ägg och ingen är förvånad över att jag köpte som bacon. Alltså nu ska jag sätta på ugnen, slänga in den här fiskgratängen och sedan diska, städa. Och det är där jag är, helt enkelt. Sverige! Gyökeres 4 mål, 6-0. Det är helt sjukt. Det är 20 minuter kvar, hur kan det här sluta? Mot 10, säger jag. Mot 10. Kom igen nu. Mot 10. Ta de här jävla. Nej, bara 6-0, Mackan. Det är dåligt. Ja, det är fan lite pinsamt, tycker jag. Ja, jag håller med. Nation League B, där är vi med nu. Norge, vi kommer för det, måste ni veta. Sverige, vi kunde få stå.
Ja, vi får klippa där lite. Men vad har du att säga om Norge? Vi kommer snart till A. Snart där kommer vi till A. Då vi tar det alltså. Vänta bara, Holland. Mökenes kommer. Vänta bara. Vi vet vad som hände sist. Precis. Ja, men nu säger vi tack och hej för den här dagen. Hej då. Hej då. Mästerkocken har gjort det igen. Jag bara lagar mat på mat på mat. Ja, du gör det samma. Ja. Ja. Mm. Du kör snus. Ja, det är ju gärna om man är kallt, för det fryser ju jävla. Ja, äckligt ljus. Om du tittar lite uppåt, nu är kameran mot dig såhär. Såg du snyggt det där var? Nej. De fick följa min blick. Okej. Okay. Shit. Det är det jag lär mig här. Shit. Kolla vad ljus det är här ute också. Kul med vinter. Nu väntar vi då på Marcus. Varför gör vi det för? För att vi ska vara second handlast. Men vi har glömt hans bil ser ut. Sorry Marcus. Han borde vara här nu. Om jag räknar ut hur lång tid det tar att åka från han. Plus att han ska sätta på en jacka så borde han vara här i det här laget. Ja men Marcus har ju en tendens att inte komma i tid. Jag tror fan det där är mackan. Det där nej. Nej, det är en stor bil. Skojar den? Är han i bussen kanske? Ja, kanske. Nej, så vi ska handla festkläder. Ja, för Filip fyller år nästa vecka. Grattis Filip. 20 år. Han fyller faktiskt år den här veckan. Glitter och, just det. Men det är fest nästa vecka. Mm. Glitter och glamour, så jag ska hitta någon grej. Men jag ska ha en glitterklänning på sig. Ja, det är målet. Men jag tror det blir något lite, lite mer ben, desto bättre. Så ja, så är det. Det är fan iskallt. Får du att han är på väg eller? Nej, men alltså, så här. Det kommer, han kommer till 2 minuter. Ja, det är länge nog. Nej, men Frida. Vi kan stå här så ser vi någon gång. Det är det jag har sagt hela tiden. Säger... Då tvingar jag här. Då är jag ute, jag kommer ute. Ja, men jag säger frisk luft. Jag vägrar gå in. Frisk luft är jättebra. Vi har suttit inne hela dagen. Nej, då hade han inte brinkat. Okej, det här är bastutävlingen all over again. De ger upp. Ja. Vi står kvar. Ja, alltså last man standing. Det här är så jävla bra content. Så jävla. Kan vi inte göra den här igen tillsammans? Kolla upp. Det är så jävla bra. Okej, 1, 2, 3. Mackan, för helvete, jag håller på att dö av kylan. Det är mitt första kap, grisjärn. Ta med en fikapaus här då, det är en lussebulle. Man kan tro en festis, men smill faktiskt. Otroligt, grisen tittar på, delikat boll. Festis. Matchar tröjan, perfekt. Den här matchar mitt hjärta, som är grönt och miljövänligt. Så njuter vi utsikten. Tjena vloggen, nu är jag alltså hemma efter den här lilla dagen då vi efter skolan drog iväg och gjorde lite shoppingärenden. Så jag tänker väl att jag ska visa upp mina små fynd som jag har fyndat. Vi började med någon second hand butik där jag gick in i den här butiken då och kände att den här kollar på mig på ett sätt som inte många i livet har kollat på mig förut. Ni ser ju bara vilken blick. Så det här är liksom min julpynt. Jag har ju ingenting här. Sen drog vi till en annan second hand butik där jag köpte en, ja, vad folk kanske tror är enbart för kvinnor. Men ni ser ju alla vad jag är. En typisk, snygg, ung man. Så det funkar för mig också. Ni ser. Där, nu. Här har vi glitter hörni. Sen på samma ställe så köpte jag lite redskap till vad vi kallar kök 1. Där jag köpte en sån här. Skitful men jag behöver en sån här. Det kan vara bra att ha när du ska göra diverse grejer. En sån här för att ta upp pastan. Och sen en sån här. Jag säger bara 4 ord liksom. En jävla massa kap. Sen var vi förbi Ica. En sväng. Och då köpte jag vad jag idag ska käka. Så jag slår på ugnen här. För det är en sån liten grej som det ofta är när jag köper middag, lunch med mera. Det är en sån här rackare. Bakad i Sverige, svenskt kött. Och jag tänker mycket på miljön och sådär. Det är viktigt att allting som jag köper är odlat. Är liksom gjort. Är slaktat här i Sverige. Det är väldigt viktigt för mig. Det är en liksom principsak när jag går till butiken. Sen lite blodpudding för har fortsatt kvar potatisbullar. Så känner jag att jag måste äta det. Det blir kanske till lunch imorgon. Vi har en lektion live. Alla lektioner är live. Köpt lite rödbetssallad också. Extremt gott till mycket saker. Framförallt köttbullar. Så det var det jag köpte. Men inte det enda. Ni vet alla som pluggar. Eller vi som pluggar. Vi som har valt det här livet. Har ju något som heter ovvar. Och jag har inte köpt än. Så jag köpte nu alltså. Ja. Den är så jävla ful alltså. Tjena gru. Ja. Här kommer. Nej, den här är faktiskt helt jävla sinnessjuk. Av alla färger i hela världen så blir det gul. Jag pallar inte knäppa för det är så mycket knappar de har sålla på med. De har liksom ingen dragkedja. Nej, det är knappar. Ännu ett minus. Sen när man har invigt sig själv, som det så fint heter, så får man ju ta ner det. Det är därför alla studenter som ni kanske ser runt om i vårt avlånga land går runt så här. Knyter fast på något sätt, om det är bak eller fram, det får man väl välja själv, sa flickan. Och sen ska man ju sy fast lite såna här grejer som man har fått köpa. Så här ska man ju sy fast, hörni. Så jag är ju ett sån här kille som syr. Nej. Jag kommer häfta fram dem här, bara släng upp dem.
Nej, så då den i alla fall köpt kan man matcha med övriga kamrater. Så man är inte full ensam, så är det ju. Det är väl det jag har bjudit på idag. Vi ses imorgon. Jag har riktigt ont i huvudet också. Men det känner inte jag att jag ska gråta över. Men det gör jävligt ont. Är det jul eller är det bara en hungrig liten pojk? En november månad. Jag tror på det sistnämnda. Nej, men här mina vänner. Snackar vi buffé. Vi har 3 ägg. Vi har rödbetssallad. Vi har massa jävla köttbullar. Fler på spisen om ni är sugna. Sen sill här. Vi har senapsill och den andra. Sen har vi potatis i mitten. Ska hämta lite spenat också som jag får ta från sidan. Så blir det skitbra. Lite vatten till det. Kommentera hur jag ska klippa mig. Jag ska nämligen klippa mig nästa vecka tänker jag. Så ska jag köra sidbena igen. Nej, men idag har varit en riktig degdag. Vaknade strax innan vår Zoom-lektion började. Så vi hade en liten föreläsning via internet. Det var skitkul. Kände verkligen att jag fick in massa. Det var inte alls så att jag bara hade mobilen i handen och scrollade istället någonting. Nej. Jag lyssnade. Helhjärtat. Nej, men så den var klar i alla fall vid 11:30. Sen så chillade jag lite. Fick sms från min grupp. Vi har Insta DM där vi håller på och meddelar varandra om saker och ting. Där vi bestämde att vi skulle skriva lite på manuset. Så vi gick ner till en i min grupp. Satt där, skrev lite på manuset. Gick väl så där till en början. Men jag kände att vi har en liten bättre grund nu. Ska skriva mer på den imorgon. Så det höll vi på med 1-3 typ. Sen rullade jag upp här. Gjorde en video och lagt ut den precis. Och nu ska jag damma. Och det är en degdag helt enkelt. Och sådana behöver man. Jag somnade faktiskt 8 igår. Vaknade 2. Var vaken till 4. Somnade och vaknade strax innan 10 liksom. Jag fick ju sova ut lite. Och det var det jag menade när jag hade lite ont i huvudet igår. Att jag mådde fan inget bra alltså. Det var skönt att få lite sömn. Det var fan länge sedan jag sov så jävla länge. Och drömde gjorde jag också. Otroligt faktiskt. Jag kommer ihåg drömmarna. Inget jag kommer meddela här, men det var fina drömmar. Nej, så vi får se om det händer något mer idag, annars så ses vi imorgon. Hej då. Hej. Fan, vi kommer ju maskiner på det här. Vi har då kopplat bollen till den här. Mm. Ebolar, vi hämtar hörlurar för ingen dom och tid. Mm, standard. Så ska vi lyssna, ja. Fixa lite. Mm. Skitkul. Ja, och då kopplat output 1. En ja, det här har vi fattat. Mm. Här kommer vi slakta på tentan. Mm. Ja, ska vi göra en skön grej här. Och jävla ljudkvinnan. Jag kände mig som insatt. Jag ska köra en liten skön intervju här. Du får tyvärr bomma dig själv här, för jag orkar inte. Nej, ja, det blir bra. IQ-test. Men det står ju bara, aha, så man börjar så här. Mm. Det är jävligt konstigt. Lindigt. Vi kör Piccadilly. Ja. Gott. Mm. Dagens lunch. Leif Mannerströms köttfärssås. Sitter jag med mackan. Fick en fråga i förra vloggen. Vad är din favoritmat? Jag skulle säga lasagne eller sjömansbiff. Mormors sjömansbiff. Mm. Det är min favoritmat. Ja. Är det bra med det? Det är bra. Det är fint. Trött som fan. Det ska man vara. Ja. Gissar ni jag somnar? Nej. 8 igen. 8 på kvällen. 8 på kvällen. Jag som 2 nätter i rad 8 på kvällen. Helt sjukt. Vaknar upp på natten, är uppe 2 timmar, somnar om. Ja, jag har sovit som fan senaste tiden. Det är för bra. Jag som 11, jag tycker det är skitbra. Ja, det är bra. Ja. Innan 12 är riktigt jävligt. Ja, det är det. Men sen har jag åkt upp 12, vaken i 20 och halvtimmar. Har inte varit med i vloggen den här veckan? Nej, nu är han här alltså. Då har vi svaret på frågan. Mm. Skriv mer frågor till Mackan, han älskar det. Absolut. Så där då är klockan strax efter 4. Får man rulla hem. Man får ta helg. Man har suttit med manus i 4 timmar. Mackan har suttit i composer. Nej, ni har ju fan haft grafik. Uh-huh. Helvete vad kul. Nej. Vad ska vi nu då, gänget? Nu ska vi till IKEA. Ha, IKEA. IKEA, Borlänge. Vi har anlänt. Vad säger vi då, Mackan? Det är touchdown. Det är touchdown, IKEA. Vi har de här 2 dåren också. Är han gibbaras? Nej, men det är det. Stämmer inte. Nej. Det var inte han. Nej, lampan, ha? Kolla inte, kolla inte. Nej, du var där. Nej, i båten. Nej. Nej, det var ju... Nej, det där vet jag inte. Aj, fuck. Så, ja, viktigt. Få på den. Åh. Nej. Så, ja, memory. Det är fel. Vadå fel? Din farsa är fel. Nej. Yes. Fan, vad äckligt alltså. Nej. Nej. Yes. Nej, vad är det jag tänkte ta? Nej, den har vi inte tagit. Nej, vad gör jag? Yes. We're going for the win, boys. Åh, vad är det där jäveln?
Nej, han sätter den. Helvete, nu är jag fan lost. Yes! Ja. Åh, jag tar det fan med en poäng tror jag. Viktigt. Tack för mig. Bra match. Det går alltså, jag och Mackan här. Vi har fintat bort oss själva från våra mammor. Det här är faktiskt sanslöst. Vi gick fan helt fel och runt. Jag börjar bli rädd. Mamma! Men vad fan är de allvarligt? Mamma! Morsa, för fan! Gå fram nu! Jävla lallare. Man blir så lalliga på Ikea. Fatt ingenting. Men nu är det tillbaks. Nej men nu, hit gick de ju. Det är där! Där är för fan morsorna. Okej, då är man lite kittad för hemmet. Fortsätt. Utskrivet kvitto. Ja, det är klart. Det ser alltså äckligt ut när jag filmar. Men det här är goda grejer. Kokt korv, man kanske är samma. Vad kostar det här? 10 spänn. 10 spänn? Hon kör en mugg. Det kan man göra. Okej, nu får inte du döma den ena här, för den ser... Ja just, du köpte en specialkorv. Den ser... Få se. Jag vet vad du kommer säga. Mm. Men... Vad fan? Men jag vill bara att du ska veta att den här är jättegod. Ja, men det där är ju sjukt. Är det där jag ska äta i januari? Nej, men som du, ja, du bara, nej, den är här. Den är vegan, eller den är vegetarian. Det vet jag inte riktigt. Den här är plant. Ja, är det kokt också? Ja. Fan vad bra. Fan vad gott. Nej, dammar vi. Det är en del och kolla den här med en tjej. Det är så vi får jobba. Vad händer? Vi har gått silent mode, jag vet inte varför. Ni och pratar lite idag. Gör det då! Nu går vi bilen också. Nej, det vill vi inte. Bra, ja. Det är bra, idag ska vi ligga här och husa jag Mia. Mm. Sånt är vi på fredagar. Eller hur? Jo, eller hur? Jag var inte med i den där kanske. Du kollar ju på ibland. Fy, verkligt. Men du gör ju det. Jag vet inte riktigt vad... Ja. Nu blir det mysigt. Har du visst vad det är? Jag blandar lite dick. Vad gör du? Vad fan gör du? Ja, mysigt. Ja, då. Jag rör inte så... Inte framför kameran. Mio är ju stum. Men det är för en bra anledning. Så det är... De har hatat varandra, men jag... Men vad är det för anledning? För att han är solidaritet med de som inte kan prata. Jag har hållt käften, han solidariterar aldrig med någon. Han har ju mustasch också, det är för november, för prostatacancer. Ja, precis. Vad gör han för bröstcancerfonden, vill jag veta? Ja, verkligen. Ja, han har hållit på rosa band. Han tar sig mot tuttarna. Han tar på tuttar då, alltså. Du är helt rätt, eller? Nej. Jo. Det är så helt sjukt, det är så helt sjukt. Alltså om de här nu, då får jag någonting alltså. De är helt galna, på riktigt, helt galna. Hjälp oss, snälla. Du har ingen säga det här. Jag har jättemycket säga det här. Det är för fan min TV. Du är hos mig. Nej. Jag bor här. Man, ser ut som att du bor här eller? Ja. Nej. Om inte du är jätteobsessed med mig så vet jag inte riktigt. Det är du som sitter i min lägenhet. Nej, men fy verkligt. Du, vem fan gör det? Ja, du. Frida? Är du nå? Åh, jävlar. Du måste bara knyta dem här, tappar man dem. Nej, men då tar jag på andra. Ja, men det går. Du kommer tappa dem också. Men jag menar, men bara... Då tar jag ett. Vad, vinröd? Ja. Min favorit. Ja, men kör. Det går mer att sitta på mig. Det går mer att sitta på mig. Det går väl bra tror jag. Ja, Andreas Isberg. Fan vad jag hatar Andreas alltså. Jag pratar. Hej, är det dags eller? Varför var du tyst? Varför jag kläm? Jag säger inte det. Nej. Det var en tyst retreat. Ja, jag körde en tyst minut tänkte. Retreat till Ikea? Nej, men ibland måste bli sitt huvud mot alla tankar. Då man håller sig tyst. Det vill då säga man inte fattat det. Kolla, spökjakt. Hej, spökjakt! Friday. Lane Pack, så fan nej. Ja, skojar inte. Nu kör vi. Nu kör vi. Jag citerar Marcus. Varför slutar vi alltid framför spökjakt? Det är fan frågan. Det är så jävla bra. Så jävla bra. Kör vi. Video. Vad söt jag var. Gud vad gullig. Ja. Titta. Gud
Verkligen. Har du inte gjort någon illa överhuvudtaget? Det har du inte nu heller. Det var liksom 2016. Nej, vad gör? Bra uttal på Schweiz. Såg du ut så här när du var 14? Ja. Jävlar vad som att... Vadå då? Nej. Jag kom in i puberteten snabbt. Ja, det ser jag. Mm. Du är liksom testosteronet sköt i höjderna. Ja, ja. Du skulle höra de andra i min klass, hur de pratar. Ja, det är ju det. Ja, det var jag i alla fall. Fint. Mackan, lever du? Jag lever. Frida, vad är det snart? Att du måste sjuk. Åt. Vad kollar vi på då? Oh, arrivederci. Arrivederci. Tjäna pengar på det. Making money. Ja. And making pasta. Klockan är halv ett. Pasta. Pesto. Parmigiano. Vego parmigiano. Vego parmigiano. Vi käkar ju kokta korv. Eller dinner time. Dinner time, yes. Du käkar ju inte. Vi käkar korv. Två stycken på Ikea. Jävligt gott. Och det var min middag. Och jag är en stor herre. Ni såg ju vad Mio tyckte om vego korven liksom. Såg de det? Jag tror eller ni kanske inte gjorde det? Nej, vi fick, det in, var vi fick ju... ingen live reaction. Ja, jag kan säga att den får 0 av 10. Jag håller inte med. Och då är jag snäll. Jag säger det mesta. Jag säger bara att den är god. Jag säger att jag inte är speciellt taggad på... Men får jag ens äta den där under januari? Det vet inte jag, faktiskt. För jag vet inte om den är vego eller vegan. Alltså, vegan får ju alla fram så är värre. Inget kan vara värre än det där. Nej, men du, jag testade två olika. Och låt mig då säga allt den andra som du inte smakade, den var värre. Okay. För den var typ sladdrig kokt. Mm. Och det var inte den här kokt korv, utan det var... Nej. Men jag behöver äta. Jag håller på och... Nej, men jag vet bara att min mage kommer snigga om jag inte käkar något. Mm. Det här kommer sätta sig fint. Nu ska du få äta lite mat. Fan vad nice alltså. Middag klockan. Mm. Så vi jobbar här i Falun. Han lever, men han är ju bara en leksak. Du är en leksak. Emmys. Åh, så. Vad shit. Åh, kungen. Vad snackar du om? Vad snackar du? Det här är historia. Så här går det, karma. Ett till tio. Tio. I agree. Ja, vad fan är klockan? Jag vet inte. Tre någonting. Ja, jag tror det. I rör oss hemåt. Kvart över tre. Ja. Från att ha somnat liksom 8-2 dagar i rad till det här. Man är på banan. Direkt när det blir fredag, då är det klart. Då skiter man. Ja, men då ska vi hem. Slagga imorgon, mina vänner. Det är stryktipset. Millen ska in. Så jag och Mackan säger godnatt. Mm. Så ses vi imorgon. Det gör vi. Godnatt. Godnatt. Ja, då sitter vi här före miljonärer. Sen ses vi om några timmar när vi är miljonärer. Precis. Idag händer det. Idag smäller det alltså. Här har vi då raden till er som vi ser i efterhand. Så vi inte ljuger sen när ni ser 13. Ja, vill rekommendera nu då. Nej, kul alltså. Men här har vi alltså ensam på 10. Nej, sitter den här så är vi inte ensamma, det kan jag säga. Nej, det ska inte heller. Nej, men nu ska vi skicka in den och sen ska vi till Viris och köpa mat. Det är sådär, ja. Kolla här på färgperspektivet här. Hur det blir blått här och så blir det ljusare längs horisonten. Mm. Det är exakt sånt som man tänker på nu. Det är fint. Då drar det igång. Här måste Arsenal vinna. Mitt lag, de kommer inte svika oss. De löser det. Den här. Alltid en broder, sen dag ett. 3-0 bror. Hur går stryket då? Ja, det går väl då. Ja, en match är helt körd, resten lever. Ja, det är mer oavsett som kan vara. Ja. Sen så är vi ändå på torvet. På spåret som torvet. Ja. Sen ska City ett kryss, vi hoppas. Och då kan vi få 12 rätt. Det kan innebära någon tusenlapp kanske. Marcus är och bakar nu. Det är ju bakningskungen. Vi kommer göra en video i framtiden när han bakar lite. Visa sina tricks. Skitbra. Ja, så här ser det ut efter alla matcher ska vara slut. Som började vid 16. Men Millwall hade lite avbrott. Där måste vi ha ett mål från hemmalaget. Och sen är det den här jävla matchen som vi får vänta till imorgon antar jag.
för att se vad det sker. Och sen, ja, City måste ju kryssa eller vinna såklart för att vi ska få rätt för den. Så det ser ut så här nu. Jävla Wolves. Alltså fatta om vi hade haft Wolves nu. Oh. Det var så jävla underbart. Det var så jävla sjukt. Det var kul att följa Tottenham. Ja, fatta vad vi hade dödat för det där krysset i Millwall. Ja. Ja, man kan inte få allt. Vi jobbar in 12 rätt. Kom igen. Det där man får kolla på när det inte är någon som sänder skiten. Vi håller ju inte på handen. Nej, så när han blir glad, då är det inte bra. Fan, inte titta på det här liksom. Det här hjälper inte ett skit. Jag vill se den här killen gråta i det. Ja. Kom igen, Mirwan! Yes! Oh my god. Fan vad skönt. Oj vad skönt. Oj, oj, oj. Är det vår dag idag, Mackan? Det är vår dag idag. Hey! Men är det godkänt? Säg bara att det är godkänt, gubbjävel. Nej, vi är taskiga mot honom. Nej. No one likes us. Nej, jag reagerar inte på något. Jag tror fan vi har krysset alltså. Oh, Mackan! Kolla summan! Nämen! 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 Och så får vi räkna med, då är City-krysset. Ja, precis. Men, och Blackburn har inte skickat till pressen. Nej, men då får vi 12 rätt. Det kanske blir lite mer. Jag vet inte fan. Ja, det är sant. Ja, det här är inte klart än. Han kan ju få 4. Och han har ändrat. Fan. Känner igen mig. Ja, han är jätteledsen nu. Han tar över mössan över huvudet. Förtvivlad. Chatten är... Marcus har skrivit något. GG bro. Just det. Nej, det är bra. Nu jobbar vi in lottningen. Den har lottats till 1. Summan har ökat. Oj. Vad händer om det blir 1 då? Vad får vi då? 1-2. Känns den här då. Den. Bra. Fan vad skönt! Nej, men krysset, det är 7 lax eller? Ja. Ja, vi ska till tjejerna senare och kolla Idol. Så vi får ju jobba in där lite i smyg sen. För det är när vi är där, eller det var så här halvtimme kvar kanske på matchen. Så Tottenham får inte vinna. Blir det kryss vinner vi 7-4 ungefär. Blir det vinst så är det 1-2, 1-3. Men 7 lax. 3,6 var. Det är behövliga pengar just nu. För ni ser det här håret, det här måste jag prioriteras. Alltså jag jobbar på dammrotten i plånkan alltså. Och jag ser ut som en jävla britt. För kryss är det ju mer rimligt att det blir 2-0 till Tottenham och sen 2-2. Men... Inte som de ser ut. Nej, det ser riktigt dåligt ut. 2 jävligt snygga mål har gjort, men det är ju försvarsmissar återigen från Guardiola. Bakningskungen och Sandringen har gjort det igen alltså. Tycker du? Ja, vad nice. Ja, härligt. Vad bättre än sist tycker jag. Tycker du? Men då så är det bra. Misstag ger färdighet. Ger färdighet. Ja. Nu ska vi röra oss till tjejerna. Kolla Idol. Som man gör. Sen jobbar vi in City att de ska vända 2-0 under läget till 2-2. Ja. Annars blir det bara 1-5. Man är ju bortskämd nu. Man tar ju hellre 7 för det. Jag hellre 7-5 än 1-5. Det är så gammalt. Ja, nu har vi haft en liten period i bilen då vi har snett lite. Vi är riktigt förbannade på City som inte kan bete sig. De ska, ett kryss på hemmaplan. Ska man kunna... Alltså på Tottenham, ni hör ju Tottenham. Mm. Så Tottenham. Och, och vad står det i matchminut 68? Så 3-0 Tottenham. 3-0, ja. 3-0 står det. Vad gör det här då? Jo, att vår eventuella chans på att vinna lite tusenlappar gick ner till endast en tusenlapp och en halv. Oh. Absolut, det är pengar vi går plus. Vi ska inte vara bortskämda, men det är inte någonting man tar ut. Nej, utan det här, Alin är nästan. Ni får tänka också att vi alltså, delar det på 2, för vi är 2 personer. Mm. Exakt. Räcker det ens till en fucking hotellnatt? Nej. Det gör det inte. Nu måste vi ringa dem här. Nu måste vi lugna oss, det var därför vi hade lite moment nu i bilen här där vi har skrikit av oss lite. Nu är vi redo för lite Idol. Försöka. Nej, jag är fan inte redo för idol. Jag är inte redo för idol. Nu är det kallt som fan, får de komma ner? Ja. Det är inte kul att det är liksom deprimerande väder också. En lördagkväll så är många ute och festar, dricker, socialiserar sig. Men det finns också något som heter chilla hemma. Kolla Idol och sen avsluta med strula. Vi har Marcus. Marcus. Hej Marcus. Vi har Emma. Hej Miss. Och jag har Freda. Som, ja, titta på det här magiska programmet. Ja, det är en perfekt här i säsong 3. Eller 4. Kommentera vilken er favoritsäsong är. Puss puss. Så där då, och klockan 2 och jag har anlänt till Mackan. Var hos Emma, kollade lite Idol, sen blev jag lite strula i typ 2,5 timme. Av någon anledning, ja väldigt länge.
kollade klart en hel säsong liksom, säger det mesta. Sen så rörde vi oss faktiskt hemåt. Nu håller jag på att värma lite köttbullar och pasta. Ska blanda det med lite rödbetssallad. Kommer bli jävligt gott så här vid nattetid. Jag känner att den här dagen har varit väldigt mycket stryktipset. Och vi vet ju alla att City fick stryk av Tottenham. Vilket gjorde att vi fick 11 rätt. Det gjorde att vi landade på 1-5 tror jag. 1-5 någonting va? Dela på 2. Dela på 2 ja. Och om vi ska slå ihop allt vi har kört för än så länge så är det väl... Ja, det är fortfarande minus. Borde det vara? Ja, det är det. Ja, det är nog. Men vi tänker att vi ska gå... Kanske inte all in, men lägga en liten högre summa nästa vecka. Ja. Så låter vi de här pengarna ligga på kontot. Men det var alltså det som blev. Vi hade lite flyt med Millwall. Jag hade flyt med lottningen, det kanske är fel att säga. Men det grejer det där. Och sen så var det ju Tottenham som totalt körde över. Och det jobbiga var att Mackan hade ju i sin grundplan en helgardering på den matchen. Men vi är ju studenter, vi har inte alla pengar i världen. Hade vi haft en liten slant extra hade vi kanske lagt den. Det hade varit 500 totalt, någonstans där va? Nej, det hade varit 394 tror jag. Eller? Då hade det varit en helgardering istället. Ja. Och då hade det blivit lite mer pengar, men vi känner också att vi såg ju, alltså jag såg i alla fall inte Tottenham vinna. Nej, det gjorde inte jag heller. Speciellt inte köra över, och då gjorde vi inte heller med Wolves. Så de två felen vi får, det var något vi inte såg. Så jag tycker ändå att vi kan gå rakryggade, känna att vi... Det är ändå positiv, alltså positiv. Ja, och jag tycker att vår planering inför var också bra. Vi liksom kollade, vi här vill vi ha kryss, då måste vi ta bort ett annat kryss. Då tog vi bort det, visade sig vara fel, men det blev ändå rätt. För det var ett kryss på fulla matchen. Ja, men det var ju de sista tre som... Ja, den, vi kan slänga in raden här alltså. Jag tycker den det är rätt snyggt där med att sätta kryss. Tre kryss, ja. Det var det som skulle på förra veckan. Mm. Så man lär sig hela tiden, så hoppningsvis ja. Så kan vi ta med det här och bli starkare. Och förstå att City är bajs just nu. Ja, jag fattar ingenting. Det är inte så här bra heller, men någonting har hänt. Nej, City har ju väldigt stora problem. Men ja, det var det. Vi fick 11 rätt. Vi tar det därifrån. Jobbar vidare. Vi är inte speltorskare, jag lovar. Det är en gång på veckan. Ja, vi kör bara stryktipset. Ja. Eller jag i alla fall, du kanske har någon annan. Nej, jag kör bara stryktipset. Okay. Alltså på min CSN liksom, jag kan inte spendera någon. Nej, så är det. Nej, men nu ska jag in och damma min mat. Sen... ska jag till skolan imorgon av någon anledning. Vi pratar mer om det imorgon. Godnatt, Mackan. Godnatt. Fan, det här ljuset var ju bara äckligt. Jag var lite så här, lite spooky. Idag är det då söndag. Men man kan vakna upp och tro att det är måndag liksom. För man ska till skolan och härja. Vi har en uppgift som egentligen startar imorgon. Som heter trappan och rummet. Och vi gör det idag istället för att imorgon kommer skolan vara full av människor. Vilket gör att vi inte kommer kunna spela in det där vi tänker att vi vill spela in. Det här känns rätt meningslöst just nu. Men imorgon tror jag vi kommer vara tacksamma över att vi gjorde det idag. För då har man annat att fokusera på. Klockan är strax efter 11. Vi ska träffas 12. Vaknar den nu precis typ. Jag hinner inte käka frukost eller något. Jag får köpa något från den här fattiga automaten. Vi har. Något som också är fattigt är ett jävla hår nu alltså. Shit. Kolla. Så här ska det inte vara. Vad fan händer? Man börjar se ut som en falunbo och det är inget positivt. Ja, Hollywoodfrun håller på att göra sig i ordning. Vi ska spela in en uppgift och då har vi valt att recreate en, det är liksom vi ska ha med dialog och en trappa. Och då så har vi valt att recreata när Åsa och Gunilla Persson i Hollywoodfruar bråkar och kastar vin på varandra. Så jag ska spela Åsa. Så jag måste ju få till sminket här nu. Ja, själv ska jag mecka lite med kameran. Och sen så ska ju Edgar vara Gunilla Persson. Just det, vi får se om Edgar vill vara med i vloggen. Vi får se, tror inte det, men det är jävligt kul. Över det laddat batteri. Nu kommer folk, kan vara folk från vår grupp. Ja, då kör vi. Dagens teknik, ljus, kablar, skit. Tjena och välkomna till Gracie Mukbang. Nu håller skådespelarna på att göra sig i ordning. De sminkar sig och ska byta kläder och grejer. Medan det så köpte jag den här otroliga mackan i vår automat. Kyckling och skit. Och en Nocco. Gissa vad det här kostar. Om vi bara får 5 sekunder för er att gissa. Ni som missar 84 spänn. Snyggt. Nej, jag behöver fan käka något om man ska greja den här dagen. Vi kommer spela in tills vi är klara. Så det här kan ju hålla på till 5 eller 8. Jag har ingen aning. Det beror på hur skådespelarna sköter sig, hur jag sköter kameran och ljuset blir och sådär. Men vi har preppat upp med godis och grejer här, säger jag. Så det blir bra här. Jag ville leva det här livet. Så det är bara att köra. Svara på frågan. Jag tjänar. Lägg upp. Svara på frågan. Jag tjänar aldrig. Tyst med dig. Du lägger av. Do you understand that? Do you understand that? I would never sit at the same table as you. Never. Alltså jag ska inte gnälla. Nej, jag ska göra det här. Du går liksom i. Ja, men vi kan se det.
Vi har ingen lampa nu. Ja, hello. Då är vi klara. Vad är klockan? Ja, 7:15. 9:38. Nej, Frida har varit skön skådis idag. Yeah. Vilma och jag har jobbat kameran. Absolut, nu är det riktigt. Boomen, framtida jobbet. Mm, ja. Nu måste jag hem och tror inte jag har en karriär inom skådespeleri faktiskt, men... Jo då. Jo, vi kommer få se något klipp som du lassar på nästa vecka när vi ska börja redigera skiten. Ja. Nu väntar vi på bussen, sen blir vi hem och sova. Äta mat. Ja, det är först. Det sen ska jag duscha. Uff. Jag vill bara skolla mina fötter. Alltså, jag har gått och klackar i 8 timmar. Mm. Alltså fy fan. För små klackar. Alltså. Håll fruar, vilket liv alltså. Vilket jävla liv alltså. Ja. Jag fattar för dem alltid arga. Mm. Alltså. Ja, hejdå. Ja, vilket ljus alltså. Shit. Mm, kul. Ja, vill hem. Äta. Mm, vart en lång dag idag. Vi ser bussen. Ja. En halv timme så bort. Väntetid. Det är trevligt. Regn. En vanlig dag i Falun. Bröt! Efter en lång arbetsdag så är man här igen. Med lite varm mat. Mackan, vad har du gjort idag? Som man ska göra på söndagar. Ja, jag har varit här. Ja. Här. Det är, man ska vara hemma på söndagar. Man ska inte vara i skolan då. Det är Guds dag. Ja, det är vilodagen. Mm. Har jag vilat idag? Nej. Nej. Det har fan inte gjort. Jag kom ju sitta för ja. Kvart över 11. Nej, 9. Ja, ett jävla håll igång alltså. Så jag kommer nog avsluta vloggen här tror jag. Det har varit en otrolig vecka skulle jag vilja säga. Vecka 47. Jag hade mycket att erbjuda. Vilket var er favoritmoment från vloggen? Kommentera. Då ska vi se till att nästa vecka blir ännu bättre. Kommer stressigt. Kommer mycket att plugga. Tenta. Ja, fest. Fester va? Ja. Uh-huh. En gäst från Stockholm kommer. Ja, det är mycket att invänta nu. Mycket att invänta. Ställ en till fråga till mig. Ja, Macka med några frågor. Du fick reda på hans favoritmat. Vill du ha favoritfärg också? Favoritfärg. Favoritdjur. Favoritdjur. Favorit, liksom... Bil. Bok. Bil. Bok, ja precis. Finns mycket. Ja, så... ja, jag och Mackan tackar för att ni har kollat. Ni till att prenumerera. Så hörs vi. Ciao. Klart slut.